Hej och välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite värpfoder. Dels vad det innehåller men även kostnader för foder och vad det innebär i kostnader på ägg. Vi har ju då valt att använda ekologiskt värpfoder som är kravcertifierat. Även om inte vi själva är certifierade så vill vi ha ett ekologiskt foder som är utan bekämpningsmedel och utan konstgödsel. De senaste åren så har det visat sig att det har varit en hel del bekämpningsmedel som stannar kvar i halmen och andra restprodukter från växtodling, till exempel när man odlar sockerbetor och så. Och det har ju då ställt till det för de som vill odla ekologiskt i nästa led att den gödseln och halmen som då används innehåller bekämpningsmedel. Och den kan ändå vara godkänd för kravodling. För ska du ha gödselmedel för kravodlade grönsaker till exempel så behöver inte den gödseln komma från ekologiska djur. Och det där blir ju lite tokigt. Vi försöker i alla fall göra det som vi kan. Och det är ju då i alla fall att köpa ekologiskt foder till våra djur. Vi har då valt Svenska Foders foder. För de levererar här i trakten. Och då köper vi det på bulk, 3 ton åt gången. Och skulle vi istället köpa det på säck, ja, då ökar kostnaden ganska rejält. Det är nästan en fördubblad kostnad om man skulle köpa det på säck istället. Därför så är det viktigt att ha tillräckligt många hörner så att man kan köpa fodret på bulk istället. Och det är alltså att man har det då i en silo. Då. Gränsen går någonstans vid 200 hörner. För att du ska kunna köpa så stor mängd och att fodret inte hinner bli dåligt innan det äts upp. Det handlar om ungefär 4 månader som fodertillverkarna garanterar att näringsvärdet är samma. Då kommer då fodret med en stor foderbil och så blåser de in det i vår silo. De silosarna vi har, de fanns redan på gården efter när mina föräldrar hade suggstall och födde upp smågrisar. Varje gång som fodret kommer, då kommer det med en sån här påse, ett foderprov. Då kan man alltså analysera det i efterhand om någon skulle vilja kontrollera att det verkligen är ekologiskt eller om det är några rester i, så kan man analysera det här fodret då i påsen och se vad var det som hönsen fick just i den batchen. Och sen får man även en följesedel med. Och där kan man då se vad fodret innehåller i just den här batchen kan ju då ändras beroende på vad de kan få tag på för foder just nu. Men det de försöker uppnå är ju att det är ungefär samma näringsvärde för ett visst specifikt foder. Och när det gäller då värphöns så använder vi någonting som kallas för fasfoder. Och det är att det är olika sorters foder beroende på hur gammal hönan är. Så först när den är kyckling så får den ett visst foder. Och sen så när den börjar bli tillräckligt för att lägga ägg så får den ett visst foder. Och då är det också viktigt att den får ett foder som gör att den fortfarande kan växa. Så det är viktigt att hönan inte börjar värpa för mycket ägg för tidigt. För då kan det bli att den blir sjuk och får äggledarinflammation. Och det vill man ju inte då. Så sen när den har börjat värpa tillräckligt mycket ägg så får den en ny fasfoder. Och sen så håller man fast vid det fodret tills dess att den börjar lägga lite mindre ägg. Och då kan man då gå över på ett seniorfoder. Här kan man då se vad den här då heter, Värp Eko Höst. Och det är alltså det tredje fodret. Det heter då vår, sommar, höst och vinter. Och då kan vi se här att den här innehåller då 26% vete och 15% majs den här gången. Och så är det även kravodlade sojabönor på 11% och kravodlad korn och kalciumkarbonat för att det ska bli bra skal på äggen. Och så havre, solroskaka. Och sen är det några procent fiskmjöl, rapsfrö, grönmjöl och lite andra
små grejer som paprikapulver till exempel. Då kan man ju fundera på varför ska det vara soja och fiskmjöl i fodret? Det hade väl varit bra att slippa. Ja, det tycker ju vi också. Men är det ju så att hönan är inte vegetarian naturligt. Utan det proteinet som den får i sig via animalier i naturen, det behöver vi ju ersätta när den går inomhus på vintern till exempel. Och då är det ju så att protein är uppbyggt av aminosyror och det finns en massa olika aminosyror. Och en del av dem är väldigt viktiga för hönan för att den ska klara av att både värpa ägg och må bra. Bland annat är det en som heter metionin. Och den finns det mycket av i både soja och fiskmjöl. Och i våra inhemska proteingrödor som till exempel åkerböna så är det dels lite lägre halt men även lite mer ojämnt tillgång på det här proteinet. Så det är svårt för fodertillverkarna att kunna garantera att det blir rätt näring i fodret varje gång. I icke-kravfoder, konventionellt foder, då tillsätter man metionin som är konstgjort. Men det är inte tillåtet enligt kravsregler. För vår del så hade vi ju gärna sett ett ekologiskt foder där alla sädeslagen är ekologiska och kanske kan komma från Sverige allihopa. Men istället ha den här konstgjorda aminosyran. Men det går alltså inte så som reglerna ser ut nu. Det finns inget sånt foder att få tag på. Det man håller på med också det är att forska på att kunna använda insekter istället. Jag vet att det har varit lite problem med regelverket att det inte har hängt med. Men det är någonting som jag tror på verkligen, för det är ju naturligt för hönan att äta insekter. Det finns även lite test med olika musselodlingar. Och det kan också ge det här, de här proteinen som hönan behöver. När det gäller fiskmjölet så hade man ju gärna sluppit det, för det känns inte särskilt naturligt för hönan. Men det kommer ju åtminstone som från en restprodukt. Och det är ju åtminstone bättre än om det hade tillverkats enbart för värpfodret. Men det är ju fortfarande så att sojan som ingår i det här fodret, det är ju kravodlad soja. Och då, även om det inte kommer från Sverige, så är ju frågan om inte det kanske kan vara bättre än att någon annan konventionell odlad proteinkälla i Sverige som är odlad med bekämpningsmedel och konstgödsel. Det är inte helt lätt det där med olika avvägningar och vad som är rätt och fel. Allra helst hade vi ju velat odla fodret själva. Men vi har så jättesmå åkrar här. Så de är inte lämpade för säd. Och hönan är ju ett djur som är byggt för att äta fröer till exempel. I en del värpfoder har jag fått höra att det ingår palmolja för att få upp fetthalten. Men det är ingenting som ingår i det fodret som vi köper. Utan det är nog raps och majs gissar jag. Och även de andra sädeslagen, att fettet kommer därifrån då. Framförallt rapsen kan jag tänka mig. Det är ju så att i det här ekologiska fodret så försöker man ju då i första hand ta råvaror från Sverige och i nästa hand från Europa. Och om inte det finns i Europa så går man då längre ifrån. Och då beror det helt enkelt på var någonstans som de odlar ekologiska råvaror. När våra hönor går ute på sommaren så äter de ju ganska stora mängder med gräs också. Och då kunde man ju tänka sig att de inte skulle behöva äta så mycket värpfoder. Men det är så att de rör på sig så väldigt mycket mer när de går ute. För då har de ju en större yta att gå på och de går ju runt och letar mask och insekter hela dagarna. Så att de gör helt enkelt av med mycket mer energi. Så skillnaden blir så där bara 20% ungefär i fodermängd som de behöver få på sommaren och på vintern. Sen försöker vi även på vintern att ge dem fodergrönsaker. Morötter och kål och annat. Och det köper vi ju från Tångagård som är också kravodlare då.
Sen när vi strör med halm så äter de ganska mycket utav halmen också. Och det märks, alltså på gulorna så märks det att de får i sig annat än bara värpfoder. Om du jämför gulan på ett köpt ägg, framförallt om du köper från en industrihöna som bara har gått inomhus, så kallade frigående inomhus, då är de ju väldigt ljusgula. Sen om du köper från industrikravägg som då går både ut och inne, då kan de ju vara lite gulare. Men det går ju inte att jämföra med de äggen, grönbetesäggen då, som vi har, där man flyttar runt hönorna så att de får gräs precis utanför huset. När de har en fast hage så äter de upp allting precis utanför huset. Och vissa hönor är de individer, så vissa stannar väldigt nära huset och vågar inte gå så långt. Och finns det då inget gräs där, ja, nej, då blir det ju inte, får de inte i sig så mycket gräs. Då blir det de som är lite mer vågade som får i sig gräs. Men inte om man flyttar på själva huset. Då får de ju gräs direkt då. Och även när vi ger dem fodermorötter inne i växthustunneln på vintern. Då får de ju morötter allihopa. Det är säkert skillnad på individ där också. Vem som gillar morötter och vem som mer gillar till exempel kål. Sen är det ju så att det här kravfodret som vi köper, det är ju också väldigt mycket dyrare än det fodret som är odlat med konstgödsel och bekämpningsmedel. Det ligger på sådär en, det är bortåt dubbelt upp i pris. Åtminstone är det 30% högre pris på det kravodlade fodret. Och det avspeglar ju sig i att äggen behöver vara lite dyrare. Sen är det dessutom så nu att de senaste gångerna när vi har köpt foder så har priset ökat varje gång. Så från när vi satte priset på våra ägg när vi började, vi har inte höjt priset, vi har ju 120 kronor har det kostat att köpa 30 ägg. Men det kan vi konstatera nu att nu måste vi höja det priset. För fodret har ökat med ungefär 20-25% på den senaste tiden då. Sen ökar ju även kostnaderna för bränsle. Både el, vi har ju en elbil och sen har vi en bil som vi kör på HVO. Alltså fossilfri diesel. Och båda de har ju ökat rejält. Och vi kör ju även våra traktorer på HVO. Och det gör ju att kostnaderna överlag har ökat väldigt. Jag kan ju tycka att det är lite konstigt när det kommer mycket nyheter om att det är mycket tuffare för bönderna, att nu har kostnaderna ökat. Men man pratar inte så mycket om att maten ska kosta mer, utan att problemet är att det blir tuffare för bönderna. Det borde ju vara så att det blir tuffare för konsumenterna, att konsumenterna får betala mer för maten. Ska vi ha ett hållbart system så måste det ju följa vartannat. För vi vill ju fortfarande ha inhemsk produktion, att det ska finnas svenska bönder kvar. Och då måste vi ju helt enkelt betala för den maten också. Ja, det var dagens funderingar kring värpfoder och kostnader. Men nu är det väl ändå dags att ta fredagkväll. Det snöar lite stilla här i Sundhult, så verkar komma lite till. Men det är i alla fall mildare nu och blåser inte. Jag säger hej hej från Sundhult.